Jo, men så är det ju också. Det är ganska talande att sådana här saker sker när laget inte riktigt får med sig vad man kanske förtjänar. Vi känner ju att vi bör ha fått med oss mer, både givetvis i mål men också i poäng utefter hur prestationerna har varit. Men det är ju typiskt lag som inte får med sig att det sker sådana grejer. Att det kan vara något misstag, det kan vara något domslut, det kan vara en touch som går fel i klara lägen. Det kan vara något beslut som inte riktigt tas på bästa sätt i avgörande moment. Och det är klart att det är lite talande, men jag har sagt det många gånger förr och det finns inga genvägar ur det här, utan det gäller bara att fortsätta nöta och fortsätta jobba stenhårt varje dag.